Nej, det ska bli lite roligt att få spela på Star faktiskt med Djurgården. Vi leder med 2-0, så det ser jättehuset ut, Mathieu. Hur känns det att vara den här sidiga prövbussen? Det känns underbart, så vänta verkligen fram till söndag och spela i matchen när matchen. Det är många som undrar varför just Djurgården, och det kanske är det här som inte riktigt känner till. Du kan väl kort berätta varför du valde just Djurgården? Nej, en rolig klubb faktiskt. Spelar rolig fotboll och en underbar supporterskara. Det stämmer, för den är riktigt kär faktiskt. Okej, okay.